Då ska jag skriva folkmängderna i miljoner, avrundat till två decimaler. Och Jag börjar med Stockholm. här Då, då ska jag hitta miljontalssiffran. Ental, tiotal, hundratal, tusental, tiotusental, hundratusental och miljontal. Och Jag ska skriva folkmängden i miljoner avrundat till två decimaler. Så efter då miljontalssiffran så får jag skriva ett kommatecken och så sen två decimaler. Sen tittar jag på den tredje decimalen då om jag skulle skriva det i miljoner och ser vilken siffra det är. Och det är, en nolla, eller förlåt, det är en etta. Så då betyder det att den här nian ska stå kvar. Så det blir 1,89 miljoner. Sen tittar vi på Gotland. Och då gör jag samma sak här. Ental, tiotal, hundratal, tusental, tiotusental. Nu tog det slut här. Men då får jag tänka här. En position för hundratusental. Då sätter jag en nolla där. Och så sen en siffra för miljontal. Då sätter jag en nolla där. Sätter ett kommatecken efter miljontalssiffran. Och så ser jag två decimaler. Då får jag 05 där. Tredje decimalen här är en femma. Så det är alltså en siffra mellan 5 och 9. Som gör att den här femman ska höjas till en sexa när jag avrundar. Så då får jag 0,06 miljoner.